presenteras av... Hej, Christer med personal här. Välkommen till vår butik, nu även på nätet. maxikasta.se. 2-3 förlust hemma mot Brynäs. Per, vad kände du att det hände idag? Nej, men jag känner väl att vi ger dem alldeles för mycket tid med pucken. Det är vi som ska driva spelet, det är vi som ska ha långa anfall på dem. Jag tycker vi slarvar för mycket och ger dem alldeles för mycket momentum. Kommer sånt där an på då, tror du? Ja, det är svårt att säga så direkt efteråt. Man försöker göra allt ute på isen, men idag funkar det inte. Men din lina med Ellie och Nygård, ni ser ut att hitta någonting, för det var väl dagens bästa FBK-lina, vad jag kan tycka. Ja, men vi behöver börja hitta mer och mer, tycker jag. Det är skönt att få spela upp sig nu med den kedjan och börja hitta lite mer saker. Brynäs var ju bra idag. Brynäs är ett bra lag. Thomas berömde mycket på presskonferensen. Vad är det som gör att det blir jobbigt idag? Vad gör de för att vi blir dåliga liksom? Nej, men de var ju bättre med pucken än oss, tycker jag. De fick ju jättemånga långa anfall och tar över matchen. Vi blir trötta och de får momentum. Då är det tufft den här ligan. Det är jämna lag liksom. Det är små marginaler och vi måste upp med spelet med puck. Ledning med 2-1 efter första. Var vi värda det, tycker du? Ja, inte första halvan av första perioden. Det är ju... Den har de. Sen tycker jag vi tar över. Så det är svårt att se. Nu rullar det på här. Med matcher. Det är tisdag i Tjeckien. Och sen är det två hemma igen. Från att komma från en lite uppehåll och allt. Blir det bra för gruppen, tror du, att vi kommer igång med tätt matchande igen? Ja, men det tycker jag. Det är bra mycket roligare att spela matcher än träda. Det ska bli kul att åka ner till Tjeckien och kriga där nere och sen två matcher. Så det blir skönt att få spela här igen. Det känns som att den här gruppen är lite så här att det går mest när det är tung trafik och mycket matcher. Jag menar, innan uppehållet så var vi bra, även om vi gick på lite kort om folk, men det funkar nästan bättre. Ja, men det är bra mentalitet där inne. Vi ger oss aldrig, tycker jag. Även idag, fast vi inte spelar bästa hockey, men vi tycker vi ger oss aldrig. Vi krigar för varandra. Det tycker jag vi visar nästan varje match. Måste nämna vår eminente publik och tifogrupp idag också. Vad känns det att komma in till den där kreationen som återigen håller toppklass? Ja, de är så jävla grymma. Det är stor eloge för dem. Det är magisk stämning. Det är gåshud.